Ja, det är som alltid kul att vara här. Välbesökt ser jag idag. Ännu roligare. Men jag ska ta och presentera Nanexa och lite grann var vi är idag. Vår teknologi och lite grann om framtidsplaner och så vidare. Nu ska vi se, där har vi den. Och bara för att säga ungefär samma sak som vi hörde här nyss. Så det vi gör är att vi alltså belägger små partiklar av läkemedel med ett litet äggskal kan man säga. Det är ett oorganiskt material, en metalloxid är det faktiskt, som vi lägger med en process som kallas för atomic layer deposition. Och det där för med sig vissa egenskaper. Man förändrar helt enkelt läkemedlets upplösningskaraktäristik kan man säga. Och ja, som sagt, det vi gör, alltså skaltjockleken är någonstans mellan 10 och 30 nanometer. Och där har vi möjlighet att styra exakt i vår process. Och beroende på hur tjockt skalet är så får vi olika fördröjning av frisättning av läkemedlet. Vi jobbar både med så kallade små molekyler, alltså syntetiska molekyler, som de allra flesta läkemedel är idag. Och biologics, det kan vara peptider eller proteiner. Tittar man på läkemedelsutvecklingen framöver så räknar läkemedelsbolagen eller branschen med att betydligt mer än 50% av de nya läkemedel som kommer lanseras är biologics. Så det är lite intressant att vår teknologi även fungerar där. Och de egenskaper vi kan jobba med att vi möjliggör en lång depåeffekt. Och då, vad menas med det? Jo, istället för att ta upprepade injektioner av ett läkemedel så räcker det med vår teknologi, våra belagda partiklar, att man tar en injektion och sen så ligger läkemedlet subkutant till exempel eller lokalt, lite beroende på hur man vill. Så ligger det och pyser ut läkemedel under flera månader om det är så att man vill ha det så långt. Eller en månad eller ett par veckor. Lite beroende på indikation och vad man vill uppnå. Det som också är väldigt viktigt är att man kan styra den så kallade initiala frisättningen. Om ni tänker att man lägger in en dos som ska räcka i 3 månader. Då är det väldigt viktigt att det inte sker så att en stor del av den dosen frisätts de första dagarna. Då blir det alldeles på tok för mycket läkemedel som kommer ut i blodet. Det kan bli riktigt toxiskt om det är riktigt potenta läkemedel. Och där är vi, skulle jag vilja säga, bland de absolut bästa i branschen och kanske till och med den bästa att kunna styra just den initiala bursten. Det här är något som är extremt viktigt för många läkemedelsbolag. Och när jag är ute och pratar med läkemedelsbolagen så är det någonting som många frågar efter. Hur ser det ut med de första dygnets frisättning? Och jag kommer visa någon bild där på hur vi kan påverka det. Det som också är unikt för oss är att vi har en väldigt hög så kallad drug load. Om ni tänker att ni har en partikel som är några mikrometer i diameter och så lägger vi på några nanometer tjockt skal på det. Om ni kan ta liknelsen med ett ägg så är ju själva ägget, vitan och gulan, är ju väldigt stor andel av ägget. Och samma sak är det här att läkemedlet som vi belägger har en extremt stor andel av den totala mängden som består av då läkemedel och skal. Och där ligger vi på den så kallade drug load på kanske 80-90% och ibland även över 90%. Det normala för drug delivery system är kanske 30%. Så där har vi en stor fördel. Nästa punkt, skyddar den aktiva substansen. Vad menar jag med det då? Jo, om man har en läkemedelssubstans som man sprutar in i kroppen här under huden. Och så ska den ligga där och pysa ut under kanske 3 månaders tid. Då vill det till att den också efter 3 månader är intakt. Att den inte har brytits ner eller att molekylerna har förändrats. Och när den ligger i kroppen så blir den, om den ligger öppet, vilket den gör i, jag skulle vilja säga, alla andra drug delivery system. Så blir den utsatt för kroppens vätskor. Och kroppens vätskor är lite elakt.
De kan bryta ner de här molekylerna eller förändra molekylerna så att den inte har samma effekt när den väl kommer ut i blodet. I vårt fall så ligger de här skyddade i det här, under det här äggskalet ända fram till dess att äggskalen löser upp sig. Och äggskalen löser upp sig kontinuerligt under en väldigt lång tid, under hela den här depåtiden. Så att det alltså efter 3 månader så finns det äggskal som är fullt intakta. Och de löser upp sig och släpper då ut hela icke-degraderade läkemedel. Så det är superviktigt. Och den har en positiv säkerhetsprofil. Alltså vi tillsätter så pass lite material. Och de material vi jobbar med är generellt sett icke-toxiska. Tittar vi då på det jag just har sagt om att vi möjliggör en lång depåeffekt. Här är djurstudier som vi har gjort i råtta. Där vi har injicerat en suspension av de här partiklarna subkutant just. Och där ser ni på den bilden som är längst till vänster att den fortsätter att frisätta läkemedel i blodet. Undrar om det här är en pointer. Nej, det var det inte. I alla fall, den fortsätter att frisätta läkemedel i blodet också efter de 12 veckor som den här studien pågick. Och ni ser lite olika grader av hur lång depå är beroende på vilken dos vi har. Ni ser till längst till vänster ser ni en röd, ett rött streck som går ner till noll redan efter bara några dagar. Eller inom en vecka. Och det är partiklar och suspension utan vårt skal. Så där ser ni det är en enorm skillnad vad det här skalet gör. Tittar vi på bilden till mitten eller den till höger så ser ni styrd initial frisättning. Och det var det jag sa var väldigt viktigt och där vi ligger. Vi sannolikt är ett av de absolut bästa plattformar att jobba med. Där ser ni att vi kan styra frisättningen ifrån att vi har en väldigt hög så kallad burst, den blå linjen, ner till den lägsta där som är lite grön-grå. Som egentligen inte ligger speciellt mycket högre än den så kallade steady state plasmanivån lite längre fram där efter 7 dagar. Och det här är, ja ni ser andra siffror där, att den översta har 47% som frisätts första dagen, eller första 2 dagarna. Och den med lägst burst har bara 2%. Och 2% är nästan ingenting i det här sammanhanget. Så det här är data som läkemedelsbolagen tycker är väldigt, väldigt intressant. Då. Tittar man då på patentportföljen, vilket är en viktig del för ett sånt här bolag som Nanexa, så har vi ett par ansökningar som vi jobbar med. Vi har en som skickades in 2013 och vi har fyllt på med ytterligare en 2017. Vi ligger i så kallad nationell fas och vi får frågor från myndigheterna som vi besvarar. Och det ser väldigt bra ut tycker jag. Det som är viktigt det är när ni ser den andra kolumnen där vad det avser så har vi skrivit att avse produkt, tillverkning och användning. Det är väldigt viktigt att det står produkt där. Därför att det är så läkemedelsbolagen också kan skapa patentskydd för sina produkter framgent när de använder vår teknologi. Man får in sin produkt i så kallade Orange Book i USA som är extremt viktigt. Tittar man då på, nu ska vi se vad tiden är, 11:10 står inte 1:10, vad bra. På företaget så började vi vårt företag och sa att vi ska bara jobba med att sälja licenser för själva teknologin. Och det är superbra, det fortsätter vi med och där lägger jag ett enormt fokus just nu på att kommersialisera den här teknologin och få in företag som vill samarbeta med oss. Men till det har vi adderat ett eget produktprojekt där vi har möjlighet att ta in betydligt mer pengar den dagen vi skriver ett avtal med läkemedelsbolagen. Så nu har vi 2 stycken affärsmodeller kan vi säga som vi jobbar parallellt med. Dels att sälja själva teknologin eller licenser för att använda teknologin. Och dels att sälja licenser för att använda det läkemedel som vi utvecklar med teknologin. Och jag kommer komma in på vilket läkemedel det är lite senare i presentationen. Tittar vi då några bilder här på våra
samarbeten och våra fokusområden vad det gäller själva teknologin och vad vi gör där. Så har vi ett antal nu, eller två stycken partnerspecifika samarbeten. Dels är det som ni vet AstraZeneca, och jag kommer att prata om det lite mer nästa bild, som vi har arbetat tillsammans med under flera år. Och sen har jag annonserat också att vi har startat ett samarbete med ett belgiskt bolag inom Animal Health-området. Också ett väldigt intressant område som har en, det finns en väldigt, väldigt stor marknad och det finns ett väldigt, väldigt stort behov. Det här läkemedelsbolaget jobbar med boskap, alltså inte husdjur, utan det är kossor och grisar och annat. Och att ha en extended release-beredning här kan vara väldigt, väldigt viktigt och spara väldigt mycket pengar. Om ni tänker er att ni är en bonde och har 10 000 kor som ska behandlas, och ni skulle behöva injicera någonting i de här kossorna 4 gånger för en viss behandling. Det tar väldigt lång tid att samla in alla dessa 10 000 djur och behandla och ge dem en spruta. Om ni skulle kunna göra det bara med en spruta istället för 4, då är det klart att ni spar rysligt mycket tid. Och tid är pengar, vet ni, och så vidare. Så att där finns en enormt stor marknad och ett stort behov. Och där vet ni också att man försöker minska antibiotikaanvändningen inom boskapsuppfödning. Och det här kan vara ett sätt att göra det också. Så partnerspecifika samarbeten, de kommer ha en hög prioritet hos oss, och vi kommer jobba med dem, både AstraZeneca, Virovet och kommande nya samarbeten. Sen kommer vi förstärka med ytterligare prekliniskt resultat eller prekliniska studier. Vi kommer jobba vidare med att visa på andra typer av releaseprofiler för små molekyler. Vi kommer att visa att vi kan belägga peptider och proteiner, och vi kommer visa också i djurförsök. Och det här är sånt som man får den här frågan lite grann. Ja, men har ni inte visat allt ni behöver visa prekliniskt? Men så är det inte. Läkemedelsindustrin är riktigt ivriga på att se data för olika saker. Och ju mer data vi kan generera, desto större möjlighet är det för dem att kliva in och också kanske betala en upfront payment i ett samarbetsavtal. I det läge vi är i nu så är det sannolikt så att på sin höjd så kan vi få täckning för kostnaden för det samarbete, det vi lägger ner på ett samarbete. Ju mer data vi bygger upp, desto större möjlighet har vi att få en upfront payment och sen milestone payments. Så att det är viktigt för oss att bygga på med ytterligare prekliniska resultat. Uppskalning, som jag skrivit där, det är en fråga jag får nästan vid varje tillfälle jag diskuterar med läkemedelsbolag. Man vill veta, ja, men är det här bara en labbprocess eller går det att göra en kommersiell produktion av det här? Och där är ju vi fullständigt övertygade om att det går att göra en kommersiell produktion. Det är enkla processer. Det är en helt så kallad torr beredning. Alltså vi använder inga lösningsmedel. Det är dels vår ALD-process, och sen så har vi en process där vi deagglomererar partiklar. Och bägge de är enkla. Så att det här är fullt möjligt. Marknadsföring kommer vi också göra. Jag kommer precis ifrån Boston, som jag var i förra veckan, där vi var med på en konferens som heter Partnership and Opportunities in Drug Development. Eller Drug Delivery. Det var en konferens där vi också fick möjlighet att presentera vår teknologi på det här sättet inför en publik av stora läkemedelsbolag och mindre läkemedelsbolag. Och det var väldigt, väldigt trevligt, och vi fick en bra respons därifrån. Vi kommer vidare att jobba med ytterligare partnerskapsfrämjande åtgärder. Bio Europe är en konferens i Köpenhamn. Drug Delivery Partnership i USA i januari. Och vi kommer att fylla på ytterligare under 2019. Tittar vi då på de samarbeten vi har. AstraZeneca, där skickade jag ut ett pressmeddelande för inte så länge sedan om att de nu äntligen har gjort en djurstudie med partiklar som är belagda med PharmaShell. Och som ni ser, så de
tyckte jag att resultaten var så pass positiva att de valde direkt att bredda samarbetet tillsammans med oss. Det innebär att vi kommer att belägga andra typer av läkemedel som de väljer ut och som de vill se data på. Och det samarbetet i sig kommer leda fram till diskussioner om riktiga utvecklingsprojekt. Så det är otroligt positivt. Och den punkten skulle egentligen säkert ha en hel eller två eller tre eller flera sidor bara den egentligen i en sån här presentation. Men här är ju lite tråkigt att jag som litet bolag egentligen inte får berätta så väldigt mycket, därför att AstraZeneca säger att det får ni inte göra. Det är konfidentiellt. Men så här mycket kan jag säga i alla fall. Samarbetsavtalet med Virovet har jag redan pratat en del om. Jag kan bara nämna att det går väldigt bra för oss i det samarbetet också. Och jag vill också nämna, utan att nämna namn, så är det ändå som så att vi har diskussioner med ett flertal läkemedelsbolag om att testa vår teknologi på deras substanser. Nu hoppar vi till vårt egna projekt, som är ett projekt inom cancerområdet och mer specifikt inom leukemi, alltså blodcancer. Och vi kommer specialisera oss på två typer här, MDS och AML. De går lite i varandra egentligen, och det är en gradskillnad kan man säga. Den här bilden till höger visar egentligen på hur många patienter som insjuknar i den här sjukdomen per år framöver. Och ni ser att det är en uppåtgående trend, och det mycket beroende på att vi som population i västvärlden blir allt äldre och äldre. Och det är det som genererar en uppgång också i den här indikationen. Det vi tänker göra, vår målbild för den produkt vi tänker utveckla, är att ersätta ett antal injektioner som ger extremt höga så kallade Cmax-värden, alltså blodkoncentrationer av ett väldigt potent läkemedel. Vi kommer ersätta det med en injektion av samma läkemedel, men som ger en betydligt lägre plasmanivå, alltså blodkoncentration av läkemedlet. Det här kommer att innebära att vi sannolikt kommer att kraftigt reducera de biverkningar som det här läkemedlet ger. I dagsläget så de här AML-patienterna, de går på behandling som får 7 stycken sådana här injektioner, en varje dag. Och därefter är kroppen så pass trött att man måste göra uppehåll. Och så gör man uppehåll i 3 veckor och sen så går man på igen med 7 stycken. Och så är det uppehåll i 3 veckor för att kroppen överhuvudtaget ska orka med. När vi kommer att gå in med det här så kommer vi att gå in med en injektion för hela 28 dagars cykeln. Och ge en betydligt lägre men så pass hög koncentration att den är effektiv. Jag ska inte gå in i detalj där, men det är vad man bedömer att den här lägre. Det är en viss celldelningscykel som vi går in och stör helt enkelt. Det gör vi i de här låga koncentrationerna. Här har vi möjlighet att skapa antingen någonting som är lika bra som det som finns på marknaden, men bara mer convenient. Eller också skapar vi någonting som är dels mer convenient och har en högre effekt. Det får framtiden utvisa lite grann. Det som också är intressant här, det är att själva läkemedelskostnaden är egentligen bara en tredjedel ungefär av den totala behandlingskostnaden. Så det finns en uppsida här också prismässigt för en sån här produkt. Jag ser att tiden går ut, så jag får prata lite snabbare. Antal patienter som insjuknar varje år i MDS och AML här är i Europa och USA. Det här är intressant av 2 skäl. Dels är siffran som den är, det som är intressant är att den är så pass låg ändå att den kommer att kunna klassas som en orphan drug alldeles säkert. Vilket gör att själva dokumentationen för att få den godkänd kan bli lite lägre än annars. Det är dock prismässigt så kan man säga att det är väldigt höga priser på de här läkemedlen, så att prismässigt är det fortfarande en väldigt intressant
marknad. Och som ni ser på den här kurvan så är det tyvärr en hemsk sjukdom det här. Det har en överlevnad som inte är speciellt lång efter diagnos. Och så här ser marknadsutvecklingen ut för den här, för AML. Och den är liknande för MDS. Det ser en kraftig tillväxt som beror dels på att det kommer in nya produkter, men också att de produkter som idag finns, alltså de läkemedel idag finns, de ökar också. Och så att det beror dels på nya produkter och dels också på den här att det är faktiskt fler som insjuknar per år, som beror på att vi lever längre helt enkelt. Så vi tycker på det, eller på Nanexa, att det ser otroligt intressant ut. Vi har plockat ihop ett team och vi kommer att komplettera det här teamet, men vi har väldigt kompetenta personer i teamet. Och med det säger jag tack för att ni har lyssnat. Spännande presentation. Tack. Du, vad du inte sa från början, det är, och alla kanske inte kan det. Hur stor är en nanometer? Oj. Det är knappt så jag kan det. Och är en miljondels millimeter? Är det inte så? Alltså en miljondel av en millimeter? Ja. Och ni jobbar med 30-40 nanometer i den här beläggningen? Ja, det, om Tage Danielsson skulle varit här så skulle han säga att det finns inte, fast bara nästan. Eller någonting sånt. Men ja, det är extremt lite. Och det är intressant att faktiskt ett skal som är 10 nanometer eller 30 nanometer, att det gör skillnad. Det tycker jag är lite intressant. Hur gör ni för att belägga lite läkemedelssubstans med den här tunna hinnan eller skalet? Ja, då använder vi en teknologi som kallas för atomic layer deposition, som är en teknologi som används flitigt i andra industrier, elektronikindustrin till exempel. Används den väldigt, väldigt mycket just för att skapa exakt lika tjocka ytor på olika delar. Så det är ingen ny teknologi som ni har upptäckt, utan ni har tagit den från annat håll och applicerat den på läkemedelsmarknaden? Precis så är det faktiskt. Så att, och det där får med sig rätt stora fördelar, därför att då finns det utrustning att köpa för den här typen. Vi behöver inte uppfinna själva utrustningen, utan det går att beställa nästintill från hyllan så att säga. Och det finns i den industrin har man ju skalat upp det. Solenergiindustrin är en annan som använder ALD-teknologin. Men om det redan finns, varför kan inte andra göra samma sak som ni? Därför att det skulle de kunna göra, men de skulle inte få den jämna yta som vi kan skapa och inte de upplösningsprofiler som jag visar här. Därför att vi har ett annat steg i processen också som jag nämnde, tror jag, att det är, dels har vi ALD-steget som genererar den här ytan, och sen så har vi något som kallas för en deagglomereringssteg som gör att vi behåller partiklarna som så kallade primärpartiklar. Riktigt små partiklar vill väldigt, väldigt gärna slå ihop sig med varandra så att den bildar kluster av partiklar eller agglomerat. Och då blir partiklarna, de här agglomeraten, blir större och större och större. Och då går de till exempel inte att injicera genom en spruta. Eller man får andra typer av upplösningsprofiler som är ofördelaktiga. Så då har vi den teknologin tillsammans med ALD. Och det är egentligen den vi har skyddat så att säga, och skapar en produkt, ett produktskydd. Hur många procent av läkemedelsförbrukningen skulle ha behov av att få den här typen av skal? Så vi får liksom en storleksuppfattning. Oj. Kan det vara 5% eller ännu mer? Jag kan inte ge någon siffra, men det jag kan säga det är att vi har ju varit runt givetvis och lyssnat på vad de stora läkemedelsbolagen vill ha. Och jag tror att jag har skrivit det i kvartalsrapporter så tidigare också, att det där vi har hört liksom att vi måste gå ifrån piller till depåberedningar. Mm. Vi måste gå ifrån långa infusioner på sjukhus där folk ligger eller patienter ligger i någon hel dag eller flera dagar och får infusion. Och istället skapa långa depåer via till exempel en subkutan administrering. I Boston då förra veckan
så var det åtminstone fyra stycken av de absolut största bolagen i världen som återigen uttryckte sig på det sättet att vi behöver förändra våra produkter på det sättet att vi går mer mot antingen subkutana eller lokalt administrerade läkemedel som pyser ut läkemedel under en längre tid. Men hur stor siffra det kan jag faktiskt inte säga. Och ni är de enda idag som kan uppfylla deras önskemål? Alltså, så kan man inte heller säga. Utan det finns ju andra drug delivery system. Mm. Men vi är det enda drug delivery systemet som kapslar in läkemedel och kan hålla det, som jag sa, som kan skydda det från att brytas ner under en lång tid. Vi är också det enda drug delivery systemet, vad jag vet, som har en så hög drug load. Och vi är det enda drug delivery systemet som har möjlighet att laborera med den här initiala frisättningen första dygnet. Så att vi är unika, men vi ska inte säga att vi är ensamma, då skulle jag ljuga. Den där skalet ni lägger på, är inte det någon typ av aluminiumoxid eller någonting sånt här? Vi jobbar antingen med aluminiumoxid, vi kan jobba med titandioxid eller vi kan jobba med zinkoxid. Så att, ja. Men hur kommer det sig att kroppen kan lösa upp den här tunna skalet av en metall? Ja, metalloxider är, och det är det vi använder här, metalloxider är, har en låg löslighet. Men det är till en tillräcklig löslighet för att kunna lösa upp sig sakta och säkert. Men säkert. Det är som en erosion ungefär, va? Att man eroderar ytan långsamt och säkert. Och det är precis den egenskapen som vi bygger hela det här konceptet på. Och då löser det upp sig i joner och jonerna hamnar i blodet. Och blodomloppet hamnar ju till slut i njurarna. Och i njurarna utsöndras det så det går ut via urinen. Så att, det betyder att patienterna behöver inte få så många sprutor i framtiden. Man får en spruta och så ligger det där upp mot 3 månader. Istället för kanske en i veckan eller en varenda dag till exempel. Mm. Minskat patientlidande. Ja, det kan innebära ett enormt minskat patientlidande. Speciellt om vi tänker den här patientgruppen som vi utvecklar när vår produkt. Eller cancerpatienterna. Som många är väldigt gamla och kanske lite skruttiga så där. Så att det är ju, och de ska de komma in till sjukhuset varje dag i 7 dagar. De mår illa, de kräks, de får gå på förmedicinering för att kunna liksom överhuvudtaget få de här sprutorna. Tänk att kunna liksom ta bort det lidandet och fortfarande ha en bra eller en bättre effekt. Det är inte så dumt egentligen. Med andra ord, framtiden ligger framför er, verkligen. Ja, men det hoppas jag verkligen och jag tror det också. Och det är ingen liten framtid? Nej, men det här borde kunna bli riktigt roligt. Det tycker jag låter som trevlig avslutning. Tack David Westberg. Ja, tack ska du ha. Hej.